start. Kommer iväg invändigt ett jackhammer på utsidan, tredje månsitt, fem intakt tongline där bakom, alltså ett jackhammer. In i den första svängen så är det tredje månsitt som är i ledningen för nummer fem intakt tongline. Sen har vi ett jackhammer. Längre ner följer fyra väster på Expressen. Kommer här ur den första svängen fram i andra spår, nummer ett jackhammer. Tredje månsid har ledningen, kommer upp till 500 meter på en 11,5. Varvet till mål är i Sweden Cups final. Det är nummer tredje månsid som leder. Ett jackhammer är på utsidan. Fem intakt tongline är i rygg på ledaren med fyra Västerbo Expressen utvändigt. Nummer 2X checker har vi i tredje utvändigt, har invändigt 8 Petit Obios. Sen följer nummer 9 Mastery, där bakom avslutar nummer 6 Axwell. Ut på den sista bort till långsidan, attack i tredje spår ifrån 2X checker. Nummer 3 Demon Sid i ledningen, han varvar på en 13,5. De har här halvvarvet kvar. Det är tredje månsid hårt ansatt nu utav 2X checker. Kvar i spåren 9 Mastery. Där invändigt nummer 5 intakt tongline. Faller tillbaks, gör ett jackhammer. Men det är nummer 2X checker som har ett övertag. Då kommer luckan för 5 intakt tongline. Och kommer här in på upploppet. Nummer 2X checker har tagit över. 2X checker, då kommer 5 intakt tongline. 2X checker. Ja, vi fick alltså